Malins stav. Malins mässa. Och lajorna. Jag har den. Så alldeles talat, finns det sådana små backar man kan försöka åka i liksom? Så kan du åka lite själv på dessa stora liksom. Åh fy fan Malin. Hur kändes det där? Ja, det var fruktansvärt. Jag tänkte jag blir bättre att kasta mig. Berätta om om ditt åk. Man upplever sig för lite. Malin. Jag var så glad att jag vågade åka överhuvudtaget. Malin, vad hände egentligen? Ja, det gick lite för fort för mig. Ja, det gick lite för fort. Och sen så blev det ett par kullerbyttor på slutet. Man fick inte ner till en film. Men det kommer nog fler. Men, alltså, det var roligt.